Hej på er och välkomna till del 2 av min storytime. Om ni har missat del 1 så lägger jag in den här och kan länka den i beskrivningen. Jag är alltså mitt inne i mitt utbytesår med mig och min crush. Så att vi hoppar rakt in där vi slutade. Jag blir inbjuden till en filmkväll där de säger att det ska vara typ 7 pers. När jag kommer fram är det en kille, en tjej och min crush. Jag bara, oj, här kommer jag till värsta så här dejtstället liksom. Jag hade ingen aning om att den här killen och den andra tjejen var liksom intresserade av varandra eller någonting. Men där låg de typ och höll om varandra och så skulle vi se på film. Så att jag gick väl till den andra soffan där han var min crush. Och så kollade vi på film och bara liksom myste typ skeda. Alltså det var verkligen så här jätte mysigt att bara hålla om varandra liksom. Sen vet jag inte vad som händer riktigt. Den här andra tjejen och killen, de är lite konstiga. Alltså de är så här på varandra fast på typ ett konstigt sätt. Jag och min crush ligger där och bara, alltså vad håller ni på med liksom? Alltså så här bara go get a room typ. Fast jag vet ju att de inte kommer göra någonting. Alltså för sex där är väldigt stor grej. Så att till slut jag bara, ja men vi kan lämna er i fred. Så att jag och Skyler går in i den här killen som är hemma hos hans rum. Och där från ingenstans så börjar vi typ hångla och typ såhär läggas på sängen och typ på lite mer och såhär. Jag bara, vart kommer det här gå? Jag var typ lite nervös här för att jag kände att jag vet inte vad som är för mycket i den här staden. Jag vet att en kram kan vara en stor grej, jag vet att en puss kan vara en stor grej, jag vet att hångel kan vara en gigantisk grej. Så typ att bara ligga på en säng tillsammans med någon kände jag att det kan vara liksom världens grej. Och så typ hångla på en säng, så oj. Så jag var lite nojig att vi skulle göra någonting som han inte kände sig bekväm med eller någonting som inte skulle vara accepterat i det samhället. Men han verkar ändå ganska på, så att jag är liksom ändå så här med på allting som han gör och låter lite han bestämma hur långt saker och ting ska gå. Sen så tror jag att våra tröjor åker upp och vi fortsätter att pångla. Men sen han bara, kan vi sluta? Såhär mitt i. Han bara, kan vi sluta? Och jag bara, ja gud, absolut. Så typ slutar vi hångla, så bara såhär lägger vi oss, typ håller om varandra en liten stund. Alltså jag tror att han tyckte det var typ stelt, eller han blev liksom obekväm. Så han typ ställer sig upp, tar på sig sin tröja och bara, jag måste åka hem nu, ska jag skjutsa hem dig? Och jag bara får lite såhär lätt panik för att jag var ju rädd att jag skulle liksom göra någonting som han inte ville. Därför var jag extra liksom såhär, jag gör bara det som han gör. Alltså om han börjar hångla så liksom hånglar jag med honom, men annars inget. Jo just det var han som tog av sig sin tröja. Det var det som jag tyckte var lite konstigt för att så här, oftast brukar jag, kanske tjejen ta av sig hans tröja och han tar av liksom, ja, whatever. Så då är jag så här, ska jag ta av min tröja också eller ska han ta av den eller liksom, oh, gud jag får typ sätta 18-årsgräns på den här videon känner jag. Men i alla fall, min tröja åkte av också om det var jag som tog av den, jag kommer inte ihåg. Jo, jag kommer visst ihåg. Han frågade om han fick ta av min tröja. Och jag bara, ja absolut. Men alltså ändå så här gulligt att han liksom frågade. Så det var ju ändå hans initiativ. Och sen helt plötsligt han bara, kan vi sluta? Jag måste åka hem nu. Så då blev jag jätterädd att jag hade liksom gjort någonting, att jag hade tagit det för långt. Så att jag var så här, jag bara, ja gud alltså är allting lugnt liksom? Han bara, ja det är lugnt. Så åkte vi hem och så skrev jag till honom på kvällen och bara, du förlåt om liksom jag gjorde dig obekväm. För jag ville verkligen liksom att han skulle känna sig bekväm och trygg. Så jag skrev liksom det bara, om någonting, alltså så här, säg det till mig. Jag ber om ursäkt och liksom, jag vill bara att du ska känna dig bekväm. Och om du inte gjorde det så är jag hemskt ledsen och typ ja, allt sånt där. Varav han bara, nej det är ingen fara, allt är lugnt. Sen är han typ lite så här off de kommande dagarna och jag blir jätterädd. Så jag typ börjar prata med den här andra killen som vi var hemma hos den kvällen. Och börjar typ fråga honom lite om så här, min crush har sagt någonting om den kvällen eller sådär. Han bara, nej varför undrar du? Jag bara, nej. Så jag bara undrar typ. Och han bara, så jag kan försöka prata med honom om du vill. Men jag tror att han hade sagt någonting om det var någonting. Och jag bara, okej då. Så att ja, det här var alltså då någon gång i februari. Och jag börjar fundera så här, jaha. Kommer det här leda det vidare någonstans? Kommer det liksom att stopp där? Kommer han vara typ rädd för mig nu? Eller kommer han bara vilja typ göra mer? Eller liksom vad kommer hända? Så jag försökte släppa det där och jag tror att han släppte det också. Så det vart liksom ingen stor grej att han typ så här backade. Men han tog heller inte mer initiativ. Så det här var typ så här 20, 22 någonting februari. Sen började jag ju komma på allt det här med prom. Och att jag vill bjuda honom på prom. Och att han nog inte kommer bjuda mig på prom. Så jag kände att jag måste ta saken i egna händer. Och i USA har man ju sett på filmer och liksom på Instagram och allt möjligt. Promposals. Så jag började leta efter idéer hur jag ska fråga honom till prom. Och jag började planera det här med hans halvsyster. Typ exakt detaljer. Vad ska jag göra i skolan? Hur ska jag göra det? När ska jag göra det? Sen på Pinterest så hittade jag den här
bilden och där fick jag min inspiration. Så att jag gjorde ju en skylt, när jag säkert redan sett den här videon, jag kan lägga in den här också. Ett plakat där det stod "Do you want to take a shot at?" Och sen så fick jag låna en basketboll från skolan och med silver så skrev jag prom. Jag kan lägga in här också, men ni har säkert redan sett den videon. För han spelade ju då basket och jag var cheerleader, så jag tänkte perfekt, på en match så ska jag, för jag ville ändå att det skulle vara stort. Alltså jag ville typ så här, det här ska vara liksom framför hela skolan. Så jag tänker att jag ska göra det här i halvtid. Men då kommer en lärare till mig och bara, får jag prata med dig? Jag bara okej, okay. Och det här är typ 2 dagar innan eller någonting. Hon bara, jag har hört att du ska göra ett promposal på Skyler. Jag bara, hur fara och vet du det? Alltså såhär, det är bara jag och liksom Ikram och Rachel som har pratat om det. Men jag hade också frågat en lärare om en basketboll och då hade jag ju berättat att jag skulle göra det här. Så han har ju då challat till den här andra läraren som är gift med baskettränaren. Varav hon kommer till mig och bara, ja, jag har pratat lite med min man och vi undrar om du skulle kunna göra ditt proposal efter matchen. För det var liksom en avgörande match. Och de bara, han kommer bli distraherad och allting och kan du göra det här efter matchen? Jag bara, ja, okej, okay, visst. Och så fick jag tänka om lite, men så bestämde jag mig att ja, men jag gör det efter matchen. Så att vi vann matchen och efter matchen så får jag då hjälp av Ikram och Rachel. Ja, ni kan ju se hur hela det där går till i den där videon. Men han säger i alla fall ja och inte hela skolan tittar eftersom att några har liksom gått hem redan. Men det var ändå så här många som såg och jag tyckte att det var någonting som man bara måste göra om man är liksom ett år i USA. Han skjutsar hem mig den kvällen och jag kommer inte ihåg om vi bara körde hem till mig och att han gav mig en så här goodnight kiss. Eller om vi åkte då typ bakom skolan och hånglade först. Alltså de där hångelstunderna var så konstiga för mig. Att man liksom var tvungen att typ åka bakom en buske med bil. Alltså såhär, nej. Jag tyckte det var lite konstigt. Men det var i alla fall en kväll när han skjutsade hem mig. Jag tror kanske att det var den kvällen som jag fick en goodnight kiss. Och jag var så här. Det var också hans födelsedag den dagen. Vilket var lite så här extra speciellt och konstigt. Så att jag är skitglad och börjar liksom kolla på så här prom dresses och allting. Alltså jag är verkligen så här, lever mitt liv och bara, vi ska gå på prom tillsammans. Och jag bara, då lär vi ju kunna gå ut och äta innan. Även om han inte får typ dejta för sina föräldrar. Så kanske vi kan ta med oss några andra och liksom äta ett gäng ändå. Så att, ja, tiden går och vi fortsätter så här snacka lite, men det händer liksom inget mer. Vad händer inte sen? Jo, de stänger ju alla skolor på grund av corona. Sen så kommer då min organisation och säger att du måste åka hem. Så att jag får reda på att jag ska bli hemskickad, men jag hinner liksom inte berätta det här för folk för att allt går så himla snabbt och jag måste typ packa och jag är ju inte i skolan så att jag träffar ju inte folk. Då har väl då min crush börjat få lite mod till sig och typ insett att så här, vi var på väg någonstans den här kvällen. Så han började ju skriva till mig. Jag tror att han började med att skriva typ att jag ska inte fega ur som jag gjorde förra gången. Och då fattade jag så här, aha. Okej, så han fick lite så här panik. Men han har insett nu att han ångrar sig, typ att han fick panik. Så han bara, ja men gud, kan inte vi ses typ och så la la la. Och jag lovar att jag ska liksom inte fega ur som sist typ. Och jag bara, ja. Det är bara ett problem att jag åker om typ en vecka. Han bara, ja men va, men gud, då måste vi typ skynda oss. Och jag bara, nej. Alltså jag vill liksom inte så här skynda in i någonting. Jag vill inte vara utbytesstudenten som liksom kommer dit till jättekristet och religiöst samhälle där alla snackar skit och där alla får veta allt på en sekund. Jag vill liksom inte komma här och ta typ någons oskuld och sen flyga härifrån och veta typ att alla sprider rykten och typ pratar om mig. Alltså så här, nej. Så att jag säger väl lite så här tack men nej tack till det. Så vi hörs inte så mycket, jag packar och allting och sen är jag ändå så här, men gud, alltså jag vill typ ändå säga hejdå till dig. Alltså så här, vi har ändå haft en liten resa här under mitt utbytesår. Så att jag vet inte om det var någon vecka eller bara några dagar innan jag skulle åka så träffade vi på han och några andra killar i typ lekparken som fanns där och det fanns också en basketplan. Alltså så här, det är stel stämning mellan oss då. Men vi säger väl ändå någonting till varandra och sen så säger vi hejdå och kramas. Så att jag fick ändå liksom säga hejdå till honom. Sen så har vi fortfarande kontakt på Snapchat. Vi har streaks. Och i början när jag kom hem så skrev vi någon gång ibland kanske. Men nu skulle jag nog inte säga att vi skriver. Alltså jag vet inte ens om vi har streaks längre. Jag tror att han har dissat mig. Men jag är så arg att prom blev inställd. För att jag alltså hade verkligen, verkligen velat att vi skulle gå på prom tillsammans och vi skulle
skulle gå på den där jävla middagen innan. Och så hade vi typ kunnat, jag vet inte, göra någonting efter prom också. Även om det hade varit en så här vanlig tråkig filmkväll, så hade jag verkligen velat att vi skulle ha chans att se vart vi skulle leda någonstans. Och faktiskt lära känna honom. För jag känner fortfarande idag att så här, jag känner typ inte riktigt honom som person. Alltså jag hann inte lära känna honom. Så att jag borde liksom lagt in en stöt typ direkt när jag började skolan. Så att vi inte bara kastade bort de där första 6 månaderna innan det faktiskt hände någonting på riktigt. Och innan han fattade att jag hade en crush på honom. Så att jag vet inte riktigt. Man skulle kunna säga att vår resa liksom är över och slut. Och att vårt kapitel i boken har liksom satt punkt där. Men jag är en sån människa som lever på hoppet. Så att min dröm är ju att vi ska gå på prom tillsammans. Min tanke var att vi skulle göra det nu i år. Men prom är antagligen typ i april. Och nu är det februari. Hur ser corona ut? Piss. Hur kommer corona se ut i april? Piss. Så att jag tror tyvärr inte att det kommer hända. Men min dröm har verkligen varit att få åka tillbaka till USA och gå på prom med honom. Och jag har också nämnt det här för honom lite halvt och så här hintat om det. Jag tror inte riktigt att han har fattat det än. Han kommer faktiskt ha ännu en till prom. Så ung är han. Så att han går inte ut förrän nästa år. Så han kommer ha en till prom. Så det finns en till chans. Alltså om den här prom blir inställd så finns det en till chans nästa år. Men då känner jag att jag är för gammal. Alltså då kommer jag vara 20 år. Då kan jag väl inte åka på en high school prom, eller kan man det? För att få liksom uppleva sin barndomsdröm. Så, då vet ni hela historien. Även del 2. Men det finns ju lite fler historier att berätta. Jag har ju liksom bara börjat markera alla gånger här som jag nämner Jake. Som hade en crush på mig. Så att vill ni ha en video om Jake så får ni kommentera det här. Annars får jag tacka för att ni har tittat på den här videon. Och så ses vi nästa vecka helt enkelt. Ha det så bra tills dess. Puss och kram!